må leva. Jag må leva. Jag må leva ut i hundrade år. Ja, visst ska han leva. Ja, visst ska han leva. Ja, visst ska han leva ut i hundrade år. När leva, då när han har leva, och när han har levat ut i hundrade år, ja då ska han skjutas, ja då ska han skjutas, ja då ska han skjutas på en skottkärra. Jag tänkte för att leva för Noah. Han lever. Hurra! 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 Hurra!